Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Hello Neighbor 2 Alpha 1. Går det att klara av spelet på mindre än en minut? Svaret på frågan är ja, men det krävs att man använder sig av en hel del glitchar som finns i det här spelet. Hur man gör, hur man går tillväga, det ska vi ta reda på nu, så rulla bandet. Nu har jag redan spelat in det här och lagt på kommentarerna i efterhand för att kunna ha fullständig fokus på spelet. Let's go! Det här är jättekonstigt. Man kastar alltså sin kikare på väggen för att locka ut kråkan. Men det är inte bara det. Någonting konstigt händer med nyckeln. Den som finns i ugnen ligger nu på golvet. Ta en låda, kasta den på dörren så man får upp den. Så man behöver alltså inte använda koden. Det är ju en jättebra glitch. Man märker att jag är lite halvt stressad här. Jag hoppar där på ställen där jag inte behöver hoppa. Jag missar lite saker som gör att jag tappar ganska viktiga sekunder. Så det här skulle man kunna göra långt, långt mycket snabbare än vad jag gör det. Men jag tycker det är en helt okej tid ändå. Nu ska vi ta oss upp. Vissa där, andra försöket lyckas på. Här fastnar man ju i kanterna, man fastnar i den här sopsäcken. Nu har vi kråkkläderna, ska ta oss ut. Jag har lite problem att ta mig ut och där har jag spelat igenom spelet på strax över 49 sekunder. Det är inte dumt. Men som sagt, man kan göra det betydligt, betydligt snabbare om man gör allting perfekt. Om man inte missar någonting. Men jag kände att ja, men under en minut, det är helt okej. Det är ganska spännande att man kan använda de här glitcharna på det här viset så att man kan ja, helt enkelt klara av spelet på så extremt kort tid. Men då har vi kikat på det. Nu ska vi ta och kika på någonting helt annat. För efter att jag fick propellermössan så har jag varit och snokat runt lite grann här på gården, eller inte gården, på den här kartan. Så vi ska kika lite grann på vad det är för kuligheter som jag har hittat. Så där ja, då var vi tillbaka. Men först ska vi in i vanen och plocka lite saker. Propellerhatten, kameran och kikaren. Det här är en sån här riktigt bra grej att ha med sig när man ska fara på äventyr. Dit vi är på väg just nu, det är nästan ända längst bort på kartan. Närmare bestämt där! Ditåt ska vi, för där ska vi hämta en riktigt intressant liten pryl. Och den här prylen är någonting som jag tror att man kan ha riktigt, riktigt god användning av när spelet väl släpps. Det känns som att det fyller en intressant funktion. Och vad kan då det vara? Jo, en telefon. En telefon. Och vad gör man med den här telefonen? Jo, det ska vi ta och kika på. Vi ska ta och flyga ner här och sen ska vi ringa en vän, tänkte jag säga. Nu är han där. Vi tar bort propellermössan så springer. Jag såg att han var och snickesnokade där borta. Vet inte riktigt vart han har tagit vägen. Är han leta sopor eller är han leta mig? Förmodligen letar han mig. Var har han tagit vägen? Vet man inte riktigt vart han är så finns det ett trick man kan göra. Man kan använda sig av den här telefonen. För här på stolpen så finns det en telefon. Och använder jag... Whoops! Var är han någonstans? Jag vill inte att han ska ta mig. Nu ser man att det lyser grönt på den här telefonen. Om jag då tar och ringer. Så ringer den här telefonen. Så jag ringer till den här telefonen. Nu slutar den lysa grönt. Det är visst en viss cooldown på den här. Och när man ringer så ska grannen komma. Nej, men nu har han spassat ur där. Hörru. Har du... Whoops. Han har fastnat i loddan. Det ringer. Jag ringer till dig. Gå och svara. Det här är så otroligt nice. Då svarar han. Okej, det har varit grönt. Då kan jag ringa han igen. Så att om du tar skräp och sen så börjar du gå in. Och sen så tar och ringer dig. Ring, ring. Då går han dit. Visst. Hörru du. Du ska gå dit, jag kanske var för nära. Kolla. Förstå hur roligt det hade varit om han faktiskt hade svarat och så hade han fått höra något så här kraxande när, alltså i luren. Det hade varit spännande. Kan inte du kraxa för mig? Kra, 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 kra. Okej, det var det. Alltså, telefonen, jag tror definitivt att man kommer kunna ha riktigt god användning för den för att lura ut grannen så man kan ta sig in i huset när spelet är släppt och det inte är massa buggar, glitchar och sånt där annat
märkligt. Men vi ska ta oss in till fältet här. För här finns det en egentligen bara en statyett. Men den här rackan. Den här är riktigt speciell. För det här måste vara liksom typ maskoten till det här nöjesfältet som var i, eller som finns här borta. Och man kunde se en stor staty utav den här i Hell of Guest. Och det här är ju den karaktären som, eller figuren som kråkan har haft som inspiration. Jag antar att det är så. Hur som helst, det är riktigt spännande. Upps, nu kom han här. Vart är han? Jag vet att den är här. Runt om här så finns det på väldigt många platser väldigt mycket såna här reservdelar, så bra grejer att ha. Som till exempel här, om det nu är så att man skulle ha råkat förlägga sin generator, då har man en ny generator här. Och fortsätter vi då, vi ska ta oss ut. Fortsätter vi på taken, för det är oftast på taken som de här intressanta grejerna finns. Så kan man hitta fler reservdelar, vilket jag tycker är nice. Så om man skulle ha råkat bli av med någonting. För om man hoppar och så trillar, så faller man för långt. Vi tar bort den där. Ah, nej! My god. Jag släppte den. Tryckte på fel knapp. Vi hoppar hit. Whoopsie hejsi. Och så hoppar vi hit. Och whoopsie hejsi. Om man faller för långt, då kommer man tappa alla sina prylar. Eller om man blir tagen av gästen, tappar man också alla sina prylar. Och det är, de kan åka all världens väg. Det är som att de bara sprätter iväg. Och det kan vara svårt att hitta dem. Som tur är så kan man ju faktiskt hitta sina saker med hjälp av de här kråksvärmen som kommer och visar vart de är. Fast det funkar inte alltid. Vart är han nu då? Vart har vi gästen? Vi ska ta oss hit upp faktiskt, för här finns det också fler saker. Vi har hittat en generator där nere. Här, och så har jag hittat en kamera där vi i kylen. Och här har vi då både kamera och en monitor till exempel. Så att man kan få ganska många kameror att hålla koll på gästen med. Så monitor, kamera. Och sen så ska vi ta och springa hit. Vi ska hoppa ut här. Kan vi hoppa ut? Åh, hej! Vad var det mer? Det var något mer som jag hade tyckt var intressant. Jo! Vi ska ta oss hit bort. Är han här eller? Whoops, han är under mig! Aj, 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 aj. Då ska vi inte släppa. Då kommer han få ta tag i mig. Jag kanske måste på taket igen. Alltså, propellermössan är fantastisk. Det är helt magisk. Men den är så sjukt långsam. Tänk, han hade varit mycket, mycket snabbare. Det hade varit trevligare. Så. Tar vi bort den där och så springer vi. Åh, hej! Och så fortsätter vi flyga. Han togs upp på taket. Alltså, han är på bettet. Han är på bettet. Han vill verkligen komma åt mig. Nu är han precis under mig, den rackaren. Man ser det. Man ser knappt att han är där, men han är där. Jag tror vi åker mot huset, kanske. Nej! Nej, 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 nej! Nej! Jag tryckte på fel knapp. Hör du, din kråka! Nu får du skärpa det. Herregud, nu fick han tag i mig. Vart ska han gita mig nu då? Ska du ta mig till telefonen? Han skulle ta mig till telefonen. Jag vet att det var du som busringde. Har jag alla mina prylar här nu? Telefonen, generatorn, kameran. Där. Var. Ah, titta. Här åkte den. Som sagt, de åker all världens väg. Nu hade jag ju tur att jag fick tag i mina prylar i alla fall. Det där var ju ett klart och tydligt bevis på hur man inte ska göra. Nej, fick jag tag i mig igen? Du skämtar! Han är verkligen arg! Den där är viktig. Den där är viktig. Jag tror att den som är mest viktig... Vart hade jag min kikare? Jag struntar i kikaren. Jag kan ta den sen. Jag har ju trots allt min kamera. Kameran kan man faktiskt zooma med. Även fast kikaren är mer behändig. Ja, strunt sagt samma. Här uppe har vi ju kikat på att det faktiskt finns ett rep. Men det finns någonting annat på den här gula cisternen här som vi ska ta och kika på. My god, vad långsamt det går att flyga. Tänk om man kunde få ha lite så här raketboost när man åker runt här. Det hade varit sjukt nice. Vad har vi här? Nej, men vänta nu. Just det här glömde jag bort. Jag trodde att det bara fanns ett rep här. Men det finns ytterligare en kikare. Så nu har
en kikare. Ska jag ta repet också? Jag gör det. Bara för kul skull. Är han på väg upp hit? Jag vet att han kan ta sig upp hit. Det har han gjort förut. Men det finns en till grej som vi ska kolla på. Och det är någonting som jag verkligen ser fram emot. Här har vi också ett rep. Jag vet inte riktigt hur man ska kunna ta sig upp hit utan den här propellermössan. Kan man ta sig in här förresten? Den här går inte att öppna. Ytterligare ett rep. Vi ska ta oss... Vart var det vi skulle ta oss? Jo, hit bort. Kom han nu. Jag vet inte. Han är så lurig den här kråkan. Luriga kråkan. Vi ska ta oss in hit. För här finns det en grej som i och för sig glitchar spelet. Här har vi lilla kissemissen. Hemma hos kissemiss så finns det... Eller hemma hos kissemiss. Här i huset där kissemiss håller till. Så finns det någonting som jag tycker ser superspännande ut. Och det är nämligen den här. Det här är... Ska jag sådär. Det här är en kontroll för att förhoppningsvis kunna styra typ en drönare eller någonting annat coolt. Nackdelen med den här dock är att när man har tagit den... Jag har inte tillräckligt med utrymme. Vad ska generatorn vi gitta bort den? Nu när jag har tagit den här så jag kan springa runt med den. Men någonting väldigt tråkigt händer när jag försöker använda den. Det är att hela spelet är fryst. Nu kan jag inte göra någonting. Jag kan inte gå, jag kan inte titta runt. Nu är allting fryst. Så därför får jag helt enkelt avsluta avsnittet här. Nu måste vi pausa dåtidspattan och plocka fram framtidspattan. För jag har hittat någonting nytt. Det här avsnittet var precis på väg att läggas upp på YouTube. Men jag har hittat en ny grej och det stämmer så otroligt bra in med temat för det här avsnittet. Så vi ska springa och kika på vad det är för någonting. Det är helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Och det är nästan så att det är nästan så att jag inte kan tro att jag har, alltså hur jag kan ha missat det. Hur kan jag ha missat det här? Jag har varit så otroligt nära. Helt sjukt. Vi ska ta oss upp hit. Jag har ju varit här, det var ju här jag hittade kameran. Men precis i närheten av kameran så finns det en till grej. En till grej! Och då pratar vi inte rep eller någon form av generator eller något annat coolyux. Vi har någonting här som är så sjukt intressant. Oh my god, jag kan knappt bärga mig. Vad har vi här? Det är en drönare! En liten helikopter med kamera! Hur sjukt är inte det? Får jag ta den? Ja! Jag får ta den! Oh my god! Nu har jag... Alltså... Vad jag tror... Vi lägger ut den där. Det här ser ut som en kontroll. Jag måste till och med ta fram kikaren. Det här ser ut som en drönarkontroll. Med spakarna och liksom allting. Och skärm. Och hela faderallanlej. Och så här... Har vi en helikopter. Här har vi en liten jättemärklig konstig helikopter. En drönare. Det här är typ som en drönare. De här måste ju gå ihop. Det måste bara vara så. Alltså om det funkar inte det här, då vet jag inte vad. Som sagt, det finns en överhängande stor chans att när jag använder kontrollen så kommer spelet frysa sig. Men det kan lika gärna vara så att man inte kan använda kontrollen om man inte har drönaren. Så att det här kan ju funka. Det här kan funka. Jag är så taggad på det här. Oh my god. Jag är så taggad. Okej, vi börjar med drönaren. Vi sätter ut den där. Och så använder vi kontrollen. Det funkar! Ja, det funkar. Hur sjukt är inte det här? Jag har en drön. Wow, okej. Jag kan inte flyga hur långt som helst, uppenbarligen. Det här är så himla häftigt. Det här är så himla häftigt. Jag har drönare, jag har min kontroll. Oompa, oompa, faderallanlej. Okej, jag är superglad att jag inte hann lägga ut det här avsnittet innan jag hittade den här drönaren. Så sjukt nice. Ja, det här är helt magiskt. Så därför, det kommer komma ett till avsnitt. För jag måste testa den här drönaren. När man har klarat spelet. Eller precis innan man klarar spelet. Så jag ska
När man är uppe på vinden och har tagit den här dräkten. Det kommer till video på det. Det kanske kommer något annat också i den videon. Jag vet inte. Jag är bara supernöjd och superglad att jag har fått en drönare som funkar. Hur långt kan jag åka förresten? Det är ganska långt. Det är riktigt. Whoops, okej. Okay. Hej, hej, hej. Jag åker tillbaka. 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 Ah, nedrans. Vart tog det vägen? Jag vet inte. Ja, strunt sagt samma. Det kommer komma som sagt ett till avsnitt där den här lilla drönaren ska användas. Och den ska användas i slutet. Sen kanske det finns något annat som vi kan fara och kika på. Jag ska ta och luska lite grann. Hur coolt är inte det? Hur coolt är inte det att det här funkade? Ja, jag strunt sagt samma. Nu är det faktiskt slut på avsnittet. Tack så mycket för att ha tittat. Glöm nu inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och var med. Jo, kolla in Instagram som finns länkat nedanför i videobeskrivningen. Den här alfan är ju fullsmetad med coola saker. Och det som är lite lustigt är att det mesta av allting som man hittar är uppe på tak. Det är liksom så här, allt är på taket. Det är så himla märkligt. Men för att kunna komma åt de här coola sakerna så är det ju otroligt bra att ha sin lilla propellerhatt. Det är ju en... Ja, titta! Nej, men... Hur kan jag inte ha sett den här? Här är ytterligare en brandsläckare. Ännu en till brandsläckare. Det blir bara mer och mer grejer. Vad är det här? Den här kan omöjligt ha varit där förut. Finns inte chans. Okej, det kan vara så att de har uppdaterat med ännu mer prylar sen jag var och snokade runt sist. Jättekonstigt. Ja, som sagt, massvis med prylar finns uppe på taken som är väldigt användbara. Men det absolut coolaste är drönaren. Den är så cool. Den är så cool. Drönaren är min absoluta favorit. Jag undrar om man kunde man fota med den? Det glömde jag att testa. Ja. Det får vi helt enkelt testa i nästa del. Återigen, ja, nu är det slut. Tjup för ritan lej. Tumme upp, kommentera, prenumerera, Instagram och allt sånt där. Ni vet vad ni ska göra. Vi ses en helt ny video till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!